Det börjar bli dags att runda av den här förmiddagen och det kommer vi göra tillsammans med Fredrik Reinfeldt som är ordförande för Drivkraft Sverige vår branschorganisation inom petroleum och biodrivmedelsindustrin. Välkommen in, Fredrik. Tack så mycket. Du har ju varit ordförande i Drivkraft Sverige sedan slutet av maj. Mm. Vad var det som gjorde att du valde att hoppa på det uppdraget? Jag tycker att nyckeln i hela den globala omställningen pekar mot att vi måste lösa just drivmedelsfrågan och att världens fossilbränsleberoende sitter lite djupare än jag tror vi ibland förstår i Sverige. Och därför så tycker jag att det är så oerhört intressant att komma ner i den praktiska verkstaden och prata med de företag som just styr de investeringar som avgör om det här fungerar. Vi som medlemsföretag är såklart väldigt glada att ha dig och din erfarenhet och kompetens på den här posten. Jag kommer att lämna över till dig ja. för att berätta mer om hur du ser på både branschens utmaningar men också möjligheter framåt. Ja, Tack så mycket. Och jag vet att ni tidigare under dagen har fått beskrivet för er COP26 Glasgows slutsatser. Men låt mig ändå börja där, därför att en av de saker som har slagit mig är att vi lever i en tid där vi skulle behöva globalt beslutsfattande men möter det med väldigt stark nationalism och nationell chauvinism skulle jag till och med vilja säga. Alltså i den stund när vi skulle verkligen behöva samla oss och fatta gränsöverskridande beslut så räcker land efter land upp handen och säger vi gör som vi vill och vi tänker inte låta andra bestämma eller ha inflytande över oss. Och ska man förstå vad COP26 i Glasgow är och var, så måste man förstå att det är FN-systemet som varit samlat för beslutsfattande. Detta FN-system är med 193 medlemmar och som ju instiftades just för att vara det globala svaret med grundarfäder, om vi går tillbaka i historien, som Woodrow Wilson och Franklin D. Roosevelt, som med det här ville skapa en, ett globalt rum för mänsklighetens beslutsfattande, men som landade i att ändå ge varje suverän stat vetorätt över beslutsfattandet. Det vill säga, tänker själva att alla jordens länder ska vara överens för att vi ska gå framåt. Och alla har en rätt att räcka upp handen, antingen för att säga nej eller för att bromsa processen. Givet det så tycker jag att det är imponerande att vi har kommit så pass långt när det gäller klimathantering som vi faktiskt har gjort. För utan denna FN-process, framförallt det man gjorde med att bygga samman vetenskapliga svar kring att vi faktiskt har en av människan påverkad klimatuppvärmning, hade inte det gjorts, då hade de många krafter i världen som försöker förlöjliga, förhåna och påstå att det överhuvudtaget inte existerar någon klimatuppvärmning förmodligen haft större genomslag. Men de har åstadkommit mer än så. De har ju dessutom nu åstadkommit en ordning där vi faktiskt har efter Parisavtal och förstärkning av Glasgow både en tryck på världens länder att sätta upp ambitiösa klimatminskningsmål och att dessutom göra det med en årlig uppföljning. Jag vill dock påpeka att vi har några saker som förklaras av den här politiska processen och vad FN är som fortfarande tynger, menar jag, möjligheten att få fram ett globalt svar. Ta bara en sån enkel sak som att det hela började med ett Kyoto-protokoll i början av 90-talet. Vad mänskligheten då visste var att det såg ut att finnas en klimatuppvärmning påverkad av människan och som man i den tiden trodde i princip enkom de rika länderna kunde lösa. Alltså skrev man ett Kyoto-protokoll med ett så kallat Annex 1 lista med länder som var högt utvecklade, OECD-länder, och så sa man till dem, ni ska minska er globala klimatpåverkan. Men friskrev i princip hela den övriga världen, allt från fattiga utvecklingsländer men till också vad som sen skulle bli snabbväxande ekonomier i Asien och i Latinamerika och i andra delar av världen, från att behöva binda sig för att göra stora minskningar. Och jag nämner det därför att är det någonting som har satt sig så är det just denna uppdelning. Ett ansvar för några få rika länder att göra jobbet och resten som ser sig som mer eller mindre friskrivna. Det där var nödvändigt och riktigt säkert i början på 1990-talet, men det har väldigt lite att göra med klimatutmaningen som den ser ut 2021. Jag har till exempel följt EUs utveckling. Jag ihåg när vi pratade om EUs samlade utsläpp på en 14-15 procent. Det är bara lite drygt tio år sedan. Men som nu kraftigt minskar i takt med att EU, flera av länderna, faktiskt har sjunkande utsläppsnivåer som går, gör att vi går ner mot kanske 4-5 procent av de globala utsläppen från hela EU. Istället har ju verkligheten varit den att det är just de länderna som i Kyoto-protokollet ansåg sig friskrivna från att ta ansvar som har de allt annat överskuggande snabba tillväxten av utsläpp. Alltså får vi Kina och Indien och många andra länder med den i den kategorin som har varit svårare att övertyga om att ni måste också ställa om och som fortfarande ju inte har minskningsmål. Noterat världens största utsläppsland, Kina, alltså inte har lovat något annat än att bryta sin ökning senast 2030. Och Det passar ju väldigt illa ihop med den känsla av att det är bråttom så åtminstone förmedlas av fria medier i ett land som Sverige. Vi har alltså en hel del problem att få det globala beslutsfattandet att fungera och vi har satt ett sätt att tänka som gör att många skjuter ifrån sig att de skulle vara en del av ansvaret. Ni som följde Glasgow-rapporteringen noterar en annan sak och det är att det väldigt ofta ser ut som att det handlar mindre om klimatet och mer om pengar och att det är en fattig del av världen som ska få mer av en rik. Det där kan ju vi känna igen som stor biståndsgivarnation, att det finns en riktighet och nödvändighet i den här typen av resonemang. Men väldigt ofta slår det mig att det framställs som Europa som pratar med Afrika, men återigen klimatfrågans lösning ligger väldigt mycket i de största utsläppsländerna. Och De kommer på något sätt undan med den här beskrivningen att allt handlar om resurser från fattig, från rik till fattig. Noterade ni för övrigt att precis innan de samlades i Glasgow så möttes G20-länderna som de kallas, alltså den eh, krets av Världens 20 största ekonomier som för skulle inte riktigt är 20 utan ytterligare några fler får vi ta någon annan gång. Eh, dessa G20-länder som tillsammans står för över 80 av de globala utsläppen tänkte jag när de samlades i Rom dagarna innan Glasgow. De skulle ju kunna göra överenskommelsen som i realiteten skulle lösa klimatfrågan. Ibland glömmer vi det. Vi säger att alla har ett ansvar, alla ska göra någonting. Ja, men de 20 största ekonomierna skulle kunna lösa det på egen hand och skulle om man hade det synsättet kunna ta ett helt annat typ av ansvar. Om ni istället lyssnar de här stora utsläppsländerna i G20 så är det faktiskt många av dem som är svårast att ha att göra med den här typen av frågor. USA som lämnade hela processen för att sedan komma tillbaka som fortfarande har höga per capita-utsläpp. Kina som håller ifrån allt tryck på att faktiskt öka på och bli tydligare i sina klimatmål. Visst, nu skulle man sluta att investera i kolkraft i andra delar av världen, men det är fortsatt så att man har en enormt kolberoende inne i Kina och fortsätter bygga nya kolkraftverk. Indien, som inte vill kännas vid att de skulle behöva också ha en helt annan idé för sin tillväxt framåt än att säga att nu är det vår tur att använda fossila bränslen. Indonesien, Brasilien, Ja, det är många länder man skulle kunna föra liknande resonemang. Och återigen, det här är det FN-system vi har. Det här är det beslutsfattande som finns och jag vill ändå landa i att det är en bedrift att vi har kommit så här långt och att vi faktiskt kan säga att vi nu gemensamt har en ambition, både att möta detta klimathot och att vi gradvis ju faktiskt har fått länder att lova både nollutsläpp och minskade utsläpp som gör att om inte ännu och en halvgradersmålet är trovärdiggjort så har vi åtminstone förflyttat oss mycket närmare. Ifrån våra globalt beslutsfattande har vi ju inte heller gjort det som forskarvärlden egentligen är överens om det eh, är det vi borde göra. Det vill säga prissätta globala utsläpp så att vi får rätt pris på fossilbränsleanvändning. Mest populärt beskrivet som en global CO2-skatt. Om prismekanismen blev rätt, alltså rätt pris inklusive miljö och klimateffekter av fossil bränsleanvändning, ja då skulle väldigt mycket prismekanismerna göra jobbet, säger forskarna. Men då talar vi om en CO2-skatt på kanske 120 euro per utsläppt ton. Det är vi ju inte i närheten av. Stora delar av världen har fortfarande subventioner för användarna av fossila bränslen. EU-systemets utsläppshandel har nu kommit halvvägs. Jag ser nu att eh, utsläppt ton i utsläppshandel kostar nu drygt 60 euro. Sverige har en CO2-skatt i ungefär den nivå forskarna säger. Men de flesta länder omkring oss som ju också månar om att ha en bra, global, eh, en bra klimatpolitik har ju CO2-skatter på neråt 35-40 euro. Så att världen använder inte prisinstrumentet och inte ens de länder som har CO2-skatten är på nivåer där forskarna menar att prisbildningen skulle göra jobbet. Så i av detta, i frånvaro av en global prissättning av eh, användning av fossila bränslen så försöker framförallt den utvecklade världen att använda andra mått för att ställa om och driva på ekonomin. Och det gör vi bland annat med så kallade ESG-investeringar och det försöker vi också göra med att hedra de SDG-mål, alltså de särskilda utvecklingsmål som FN-systemet tog samtidigt som vi fick Parisavtalet 2015. Det tycker jag för övrigt är ytterligare en bedrift av FN-systemet givet vad jag sa inledningsvis att man också har kunnat enas om detta. Alltså 17 mål på alla mänsklighetens utmaningar för hur vi ska få en bättre värld för alla människor. Och där naturligtvis också klimatpolitiken ingår. Dessa ESG-investeringar som har blivit det vanligaste sättet och som styr nu ungefär 80 procent av alla investeringar mot mer miljöriktiga beslut men också då sociala och governance-aspekter. De är naturligtvis bra men inte heller där har vi en global samsyn kring vad ett ESG-investering är. Jag har hört att vi har mellan 200 och 300 olika definitioner av ESG-investeringar och jag tror att alla lätt kan inse att det är lätt att vi blir oense om huruvida det verkligen var ESG-riktigt, alltså rätt för klimatet, rätt för, för sociala förhållanden, precis den investering vi väljer att göra. Men låt inte det skymma sikten. Det är de facto så att vi ser en väldigt snabb förskjutning där många investeringar och många företag nu väger in också klimatnytta, klimatpåverkan, ekologiska fotavtryck, någonting som bara 10-15 år sedan de flesta företag helt avstod ifrån. Så att vi har en väldigt positiv utveckling. Det är väldigt mycket företagande, det är väldigt mycket de investeringskapital vi har i pensionsfonder och liknande som nu driver det på längs med vad vi försöker göra också med politiken. Är allting då frid och föjd? Nej. jag tror att det finns stora risker i det vi nu ser. Att vi i vår iver att göra rätt också går snett. Jag ser tre huvudsakliga spår i det som just nu beskrivs. Det första, och det får väl då tillerkännas en del aktivister och andra, som egentligen säger till oss ni lever helt fel. Alltså, vi måste sluta att leva på det sätt vi gör och i grunden så är mobilitet i sig oönskat. Vi ska inte flyga, vi ska inte använda bilar, vi ska i realitet inte förflytta oss på något sätt som har någon sorts miljöpåverkan. Och gör vi det ska vi skämmas. Alltså det är en skampolitik som pekar ut enskilda för att fatta felaktiga beslut. Det här sättet att hoppa av världen och säga att den har spårat ur, det här fungerar inte längre. Det kan man ju naturligtvis känslomässigt kanske känna för. Men den typen av världsrevolutioner har enligt min, i min erfarenhet eller när jag tittar på historien aldrig fungerat. Att helt sluta med allt mänskligt liv som det ser ut för att det ska bli något annat. Hur ska vi komma överens om det? Hur ska vi ha kontroll över det utan att införa diktatur och helt oacceptabla lämnadsförhållanden för många människor? Det kan låta vackert men det är i grunden helt orealistiskt. Och ändå så har vi så mycket av detta i vår samhällsdebatt. Det andra, och det har nämnts onekligen här idag förstår jag, det är ju den enorma tilltron till att allt blir el och att det blir det direkt. Det vill säga ungefär som att vi bara om en kort stund kommer övergå från ett stort fossilbränsleanvändande i hela världen rakt över till total elanvändning. Och att det inte behövs någon tid emellan och heller ingen övergång. Den här uppfattningen finns väldigt spridd numera i Sverige. Och Då är det viktigt, som jag också hörde precis när jag kom in, att påpeka att det bygger ju på en lång rad förhoppningar om saker som vi tror ska fungera. Till exempel att vi ska få en helt grön elproduktion. Inte bara i Sverige, vill jag understryka, utan i hela världen. Därför att det är bara att gå till Polen och till Tyskland och till Europa utanför Sveriges gränser så kommer ni hitta massvis med elproduktion som är fossilbränsleuppbyggd. Och det är ju rimligen inte svaret att vi går över till ellösningar som använder fossila bränslen för att skapa el. Utan vi menar ju i så fall helt grön klimatneutral elproduktion. Och det har vi alltså inte överallt. Vi har inte heller alla de andra möjliga bränslen vi kan växla mot fungerande, kommersiella och färdiga. Alltså hoppas vi på saker. Vi hoppas till exempel också att vi ska ha batterier till alla de bilar och alla de fordon som ska stå för mobiliteten. och Vi hoppas att de batterierna inte ska vara beroende av nickel och kobolt och andra ändliga mineraler. Någonting som vi tror kommer att komma, men där vi ännu inte är. Världen hoppas. Ska vi då hoppa utan att det är tydligt om allt fungerar? Det tycker jag är en chansning som åtminstone jag kan tycka att vi rakt av ska köpa och ställa oss bakom. Och det är ju en sak att säga detta i Sverige, men hur ser egentligen världen ut? Vad är det för typ av fossilt bränsleberoende vi har i de afrikanska länder jag har besökt där med en halva statskassan för att finansiera sjukvård och utbildning handlar om intäkter man får från oljeutvinning eller i Asien och Indien som jag tidigare nämnde som bygger i princip hela sin tillväxt på att fortsätta använda kol, tyvärr, billigt för att göra den önskade tillväxten möjlig. Det vill säga, vi behöver helt nya och andra resurser och investeringar för att verkligen bygga ut den gröna elproduktionskapacitet som ska möjliggöra det här. Men att det skulle finnas på det korta tidsperspektiv som det ibland låter i den svenska debatten, det är fullständigt orealistiskt. Och det är kanske inte ens fullt realistiskt i Sverige. Därför landar jag alltid att det måste vara en tredje strategi. Och då kommer vi nära Drivkraft Sveriges uppdrag. Det måste helt enkelt vara en strategi som inser att vi måste bort från fossila bränslen och använda alla typer av energiproduktion, alla typer av drivmedel som inte har en klimatpåverkan för att göra växlingen möjlig. Det kommer att innebära el, grön el, men det kommer också att innebära biobränslen av olika slag som använder skogsråvara eller all annan typ av råvara som vi kan ta fram utan att samtidigt ha en stor klimatpåverkan och det kommer innebära att vi tvingas acceptera att flera av de som fortsätter att försörja marknad och konsumenter med fossila bränslen under en övergångsperiod kan använda det för att investera i kunskap som leder fram till alla de nya svar som vi behöver. Det vill säga att de har fel som säger att nu ska vi stänga all koppling i ekonomin till allt fossilt bränsle och sen hoppas att någon annan tar fram allt vi behöver för våra bilar, våra flygplan, vår sjöfart. Återigen, helt orealistiskt. Det är att tro att skattepengar ska ta över hela utvecklingen av alla alternativa bränslen. Varför det? Det är väl bättre att företag som Primo och andra använder sina resurser för att faktiskt investera och utveckla de svar som till slut bidrar tillsammans med annat för att lösa klimatutmaningen. Det är för övrigt de som har störst kunskap ändå om hur man får fram drivmedel som får mobiliteten att bli bevarad. Det menar jag, det är det riktiga, det är trovärdiga och långsiktiga sättet att lösa den här frågan. Det är för övrigt ett sätt att också få med världen på att Sverige är intressant att lyssna till och trovärdigt i att omställningen kommer att ta tid och att det är ungefär den här inriktningen det bör ha. Så det är Drivkraft Sveriges svar. Vi vill vara med i den här omställningen. Det är många av de bolag som utgör Drivkraft Sverige som driver utvecklingen, som tar fram de alternativa svaren. Och vi vill naturligtvis att det ska ske med högsta möjliga hastighet. Men vi är inte beredda att stänga dörrar till massvis med alternativ i förhoppning om att det kanske löser sig bara med elektricitet. Så mycket kan vi inte chansa med vår gemensamma framtid. Tack ska ni ha. Yes. Stort tack, Fredrik. Tack. Jag tyckte du gjorde det alltså, både det globala, och det nationella det är komplext men du gjorde det otroligt begripligt och viktigt. Det känns väldigt tryggt att ha dig med din kompetens och din erfarenhet och inte minst som en stark ledare vid rodret för Drivkraft Sverige. Tack. Ett litet eh, lite symboliskt <tack>, tack för ja, att, få tack så för för så att så du kom hit. Ja. Men det är klart att det blev ju också en del frågeställningar som dykt upp här. Det är ett ja. engagerat gäng där ute, mycket ja. kunder och jag tänkte få skjuta en fråga. Mm. Eh, hur har din roll som ordförande i Drivkraft Sverige påverkat eh, din livsstil? Alltså, då tänker jag kanske både professionellt men kanske inte privat. Det kan nog inte påstå. Jag bor i Stockholms innerstad och har en elcykel och ingen bil. så att Jag skulle möjligen då bli hyllad av de som tycker så borde alla leva men jag inser att alla bor inte i Stockholms innerstad och kan gå till jobbet som jag kan. Så jag försöker ha den här livsfilosofin att ja, det passar för mig givet hur jag lever mitt liv men det behöver inte innebära att alla måste leva efter mina förutsättningar. Jag kan alltså ha respekt för människor som lever på landsbygden eller ens till och med i Stockholms förorter med behov av att köra barn till träning och inse att för dem är inte svaret gå och elcykel. Så att jag har inte ändrat mig, det kan jag inte säga. Däremot så har jag fördjupat mitt kunnande väldigt mycket i kontakt med de olika bolag som utgör Drivkraft Sverige och märkt av just att mycket görs för att utveckla svaren som ska bevara vår mobilitet men minska vår klimatpåverkan. Mm. En annan fråga som har kommit in är om det finns något område just inom klimatfrågan som du brinner extra mycket för? Ja, jag brinner för det globala perspektivet och jag säger det därför att jag följer ju i tidningar och i media i Sverige och jag förfäras över att det är en närmast helt nationell svensk debatt. Mm. Det framställs som att svenska folket nästan kan lösa klimatfrågan själv och att alla svar är inhemska, det vill säga i Sverige. Vi pratar bara svenska utsläppssiffror. Vi pratar bara om insatser i Sverige. Det är som att vi har kopplat loss resten av världen och att den inte har med oss att göra och att den inte eh, som avgör hela klimatfrågan. Och därför så har det för mig varit enormt viktigt att lära och förstå hur det globala, globala eh, avtrycket ser ut och hur de globala utmaningarna ser ut. Det är ju då det här blir riktigt svårt. Sverige är ju avvikande mycket längre fram och med bättre förutsättningar, men världen har stora prövningar kvar. Jag nämnde Asien, mm. Afrika, Latinamerika. De har inte alls de förutsättningar och det läge där vi är. Mm. Mm. En annan fråga som kommit in här, det är, vad, vad tror du är de viktigaste frågorna? Du var inne på det såklart, men vad tror du är de viktigaste frågorna för att faktiskt påskynda omställningen mot hållbara drivmedel? Ja, det, det som ju har hänt är att det finns idag en mycket större förståelse för att det inte är något ensamt politiskt hjul som ska snurra, utan det glädjande och viktiga är att det är mycket mer i näringslivet nu. Mm. Det är mycket mer företag som Primo och andra i Drivkraft Sverige-kretsen. Det är mycket mer investeringar som nu styrs mot vad som verkar vara klimatriktigt. Det gäller då, som jag sa, att hålla tungan rätt så att vi liksom fattar rätt beslut, tycker jag. Men det gör att det betyder så oändligt mycket mer. Och det är klart att kan vi få investeringsflöden att bli rätt? Investeringar är helt enkelt vår morgondag. Så att Ligger bara investeringarna rätt och styr mot rätt saker, då kommer det vara en enorm hävstång att, att lösa klimatfrågan. Och det tycker jag har varit underskattat, men har verkligen förbättrats de sista åren. En fråga som har kommit in som anknyter till viss del till den tidigare frågan. Det är hur, du, hur du ser på Prims roll som Sveriges största drivmedelsföretag? Ja. ja, Prim är helt ledande kring detta av det enkla skälet att ni är mitt i alla kontakter med hur drivmedel har sett ut och på väg mot vad de ska bli. Det vill säga både i helt fossilbränslebaserade drivmedel men också den här försöksverksamheten som det till slut blir. Alltså att hitta nya kommersiella drivmedel med minskad klimatpåverkan som sker gradvis. Och sen då frågor som ni diskuterar att växla över till helt elbaserad och så. Låt mig då säga, för jag hörde att ni pratade om mm. laddstolpar. Mm. Här är det jätteviktigt då att EU har någon sorts idé att på var sjätte mil runt om i Europa så ska det slås ner en laddstolpe, men det är ju ren planhushållning och tro att det är så vi bygger vår värld. Ska, ska vi åka då var sjätte mil och slå ner en laddstolpe? Vem ska ta hand om den? Vem ska stå för detta? Utan det bör ju rimligen man ställa till redan befintliga kommersiella aktörer. Hur Bedömer ni att ni kan få ett nät av laddstolpar som kommersiellt fungerar, förmodligen länkat till ett, ett system som redan finns? Alltså att vi får de bensinmackar som förr att bli energistationer där detta blir en del av utbudet. Och här är Prim naturligtvis helt ledande. Vad ni gör, hur ni lägger er, tillsammans med de andra största. Det är därför jag tycker det här uppdraget är så viktigt. Nu pratar vi helt plötsligt med de som rimligen borde göra det, som har svaren. Mm, jag håller helt med och det är ju precis så vi ser det, måste jag säga. Så det, det är gott att höra. Mm. Vi har en fråga här som är mer riktad till våra kunder. Alltså, vad vill du skicka med till de kunderna som sitter där ute? För att, hur de ska ställa om sin verksamhet så snabbt som möjligt till, till hållbara transporter och ett mer hållbar industri? Ja, och det är klart vi ska använda ordet så snabbt som möjligt, men om vi menar så snabbt som möjligt, då tycker jag att vi inte ska göra ett eget teknikval där vi säger så här, det ska bara vara på ett sätt. Och det finns absolut en dragning mot det just nu. Jag tycker så här, när stora fordonstillverkare bara slår fast att nu bara inom några få år så ska vi bara ha elbilar, alltså inte ens hybrider, så det känns det som att de vill säkert vara moderna, ligga långt fram. Men det är väldigt tidigt att ge den typen av besked när vi fortfarande inte egentligen har kommersiella villkoren och möjligheten att försörja en sån bilpark eller har tagit ställning till vad händer med alla de äldre bilarna med förbränningsmotorer och även hybrider som ju rimligen ägarna till de här bilarna kommer tycka att de ska ha säkert 15-20 år in i framtiden. Jag tycker på något sätt att vi måste få med hela befolkningen på denna omställning och vi måste tänka just på alla kunder och allas livsförutsättningar. Och det gör att jag tycker absolut driv på eh, Ta fram det nya, men välj inte teknik. Påstå inte att vi redan nu naturvetenskapligt vet exakt vad svaret är. För är det någonting jag lärt mig på den här korta tiden i är det är att ja, det, det händer mycket i utvecklingslabben, eh, men de är inte helt säkra på svaren heller. Och eh, låt oss då testa och se. Vi vet vad som ska väck, fossila bränslen, men vad det exakt kommer att bli istället, det har vi inte fullt ut svaret på. Mm. Det är ett jätteviktigt budskap att det kommer att ta tid. Ja. Det gäller att momentum. Vätgasen är ett väldigt bra exempel typ på det. Exempel på där detta. man inte kan välja teknik utan vi måste liksom lära innan vi tar oss sakteliga framåt. Och den måste bevisa att den är grön. Annars har vi kanske åstadkommit så nej, mycket. Nej, nej. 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 Yes. Nej. Ja. Jag tror vi hinner med en ja, fråga ja. till. Och, och det, du har nog indirekt varit, kanske besvarat den också. Men eh, vad ser du som den största utmaningen för transportbranschen att bli fossilfri? Vi har pratat om det här med omställningstakt och, och risken mm. för en övertro på att det ska gå över en natt. Ja, dels, dels det. Jag, jag tror att eh, det också finns en risk att eh, Sverige som enskilt land säger att det är fint att gå före och därför hittar vi på helt egna nationella avvikande regler som så att säga, tynger oss med kostnader som andra inte har. Det löser inte klimatutmaningen för att eh, andra länder kan fortsätta under eh, ja, värre och sämre villkor. Det, det är en risk jag ser. Eh, plus att delar av den här... Vi pratar så mycket eh, persontransporter i form av mindre bilar men tung trafik, flyget, sjöfarten, alltså vad, vad ska hända? Det är ju helt, vi är ju helt beroende av detta för vår livsföring. Även om det vore så att vi på något fantastiskt sätt fick elbilar att fungera om ett par veckor så har vi ju rimligen tyngre trafik som kommer vara beroende av något annat svar under överblickbar framtid. Så att jag, jag är rädd att vi tar för givet att livet fungerar och därför fattar för snabba beslut som inte väger in hur svåra de här avvägningarna är. Eh, och det är synd, därför att vi vet vart vi vill och jag tycker vi har både tiden och liksom rätt typ av investeringar om vi bara stannar upp och orkar göra analysen och hålla lite bredd i vår tanke. Det, det, och att vi inte gör det, det är väl den största risken. Ja.